dag. Du vet väl att du kan chatta med mig på slavaskompani.se på vardagar 8-17. Ofta andra tider också. Står du online nere till höger, då är jag online. Då är det bara skickat chattmeddelande, annars för en meddelande. Då kan du använda den funktionen och skicka ett meddelande, så svarar jag så fort jag kan. Hej!